Här finns Dala Svets och Smide på Ingarvet i Falun. Vi utför uppdrag på både stora företag som privatpersoner. Inget jobb är för stort eller för litet. Vårt motto är att leverera rätt produkt till rätt pris i rätt tid. Samt att det ska finnas två vinnare i en affär. Vi svetsar alla förekommande material såsom stål, rostfritt och aluminium. Reparationssvetsar samt nytillverkare får ni det tillsammans med kund för att få rätt slutresultat. Vi utvecklar och förbättrar på processindustrin för arbetsmiljön och bättre kapacitet. Vi hjälper dig hela vägen och vill göra det lätt för dig. Välkommen!